NBL. All right, välkomna till NBL Soundcast. We back. We back, back, back. Var borta nu ett några veckor. Yes. Ett bra tag, alltså. Ja, men det föll. Vi har varit upptagna med att släppa musik, har rest runt lite och filmat massa videos. Daniel har gjort de två senaste La Mix-videos och Mosaik och Lega Lågt, och sen vi var i Spanien, i Tokyo, massa sådana där grejer. Under misten. Simeons video under misten. Sen och lite annat jobb har jag haft också vid sidan av. Men det ska inte vara några ursäkter, vi kommer tillbaka. Exakt. Med, vad heter det, consistency. Men, yes. Och sen, om ni som undrar varför jag har glasögon, så det är inte för att leka ball. Jag hade en liten allergisk reaktion och jag såg ut som om ni har sett den där filmen Hitch. Helt svullen, och nu har det börjat gå ner, men jag är fortfarande inte mig själv, så jag vill inte visa mitt face här framför alla våra miljontals tittare som kollar på den här podden. Exakt. Men en sak, det är väl att året håller på att ta slut, det är jul. Och sen så kommer vi börja året med att köra på Acast. Just det, exakt. Vi har allting klart. Typ, alltså vi har redan skrivit, eller vi har inte skrivit på någonting, men vi har konton och allt sånt där är klart. Vi ska bara ladda upp allting, fixa lite artwork och sen så är vi där. Alltså. Så från och med nästa år så kommer vi börja släppa alla avsnitt på Acast, och ni kommer kunna gå och lyssna på de här gamla avsnitten också. Precis, allting kommer ligga uppe där. Vi har hittills gjort 11 och det här är vår 12:e tror jag. God damn. Eller? Ja, ja. 12:e är det. Så de har varit, jag tycker det har varit skitkul i alla fall att köra det här året podden så här, och det var lite konstigt från början, de första minuterna, och sen så har det bara blivit bättre och bättre för min del i alla fall, känns det bättre och bättre. Jag är naturlig framför kameran. Ja, för mig är det lugn. Nej, nej, men det har varit kul. Och sen när vi startade talkshowen 1-2-2 Play, det var också liksom det har också bidragit. Det är, liksom, det är en helt annan koncept. Det här är mer för de som gillar att vara behind the scenes och som vill lära sig massa snack om vad som händer och vilka som är vem så här, bakom folket. Men 1-2-2 Play är ju mer för släpp. The stars och musiken och du vet, alla som håller på med och släpper musik varje vecka. Mm. Men så det kan ni checka in på YouTube. Ni kan ju följa den här kanalen också. Mm. Följ oss. Ding, ding, ding. Precis. Prenumerera för de som vill. Och det känns som en bra inledning till dagens avsnitt. Yeah, yeah. Där vi faktiskt för första gången har bestämt lite grann vad det är för något vi vill prata om. Exakt. För det mesta snackar vi bara skit. Vi sätter oss ner oftast och sen bara kör igång och sen så blir det som det blir. Men idag har vi lagt ner massa energi. What's the topic? What's the topic? Nej, det är ingenting speciellt. Vi ska bara reflektera över året som har varit. Exakt. Och sen bara blicka tillbaks lite och sen se på lite grann typ så här, kanske gå igenom lite grann vad man har lärt sig eller vad det här året har givit en, och lite reflektioner över allt bra och framförallt allt dåligt skulle jag vilja säga. Alltså, jag kan inte klaga, det här är kanske en av de bästa åren i mitt liv i alla fall, professionellt också liksom, så att jag kan inte klaga på det här året. Vi började den ganska starkt, släppte väldigt många singlar, släppte vannpriser. Alltså jag släppte ju en singel tillsammans med Show It och Lamix. Sen släppte vi Ingen som hör med Lamix, sen släppte vi Ankare, sen släppte vi hans EP, sen vann vi framtidens artist i februari. Därefter så Grammys nominerade för årets låt. Den förlorade vi mot Sara Larsson, fast jag vet inte ens vilken låt hon hade. Men kära till henne. Sen så släppte vi massa featurings. Och sen turnerade vi ihjäl oss. Och sen nu mot slutet av året så har vi efter oktober så har vi släppt massa
låtar också som legat lågt mellan mix och mosaik, mellan mix och under Mister med Simeon. Sen under sommaren släppte väl Simeon sin debutsingel Kan du, och vi har släppt en till Casanova, och Showit släppte också sin debutsingel, eller debutintro. Hon släpper mycket mer musik nu i början av året. Men så att vi har haft ett jävligt bra år. Om det är någonting jag har lärt mig är att jag hade velat släppa mycket mer där under sommaren. Och eller hösten kanske. Sommaren, hösten alltså egentligen, för att vi släppte ju massa featurings, men efter EP:n så har vi inte släppt så mycket med Lamix solo på grund av att vi var ute och turnera och det tog så jävla mycket tid från oss. Men obviously vi som lever i det känner ju som om det alltid är någonting som händer. Men och folket som ser det, de ser så här, de är uppträder, men folket utifrån ser ju inte att det händer grejer. Precis. Så att det är någonting jag tar med mig inför nästa år. Att försöka sprida ut the consistency, eller nej, sprida inte consistency, sprida ut consistency och vad heter det, arbetet på något sätt över hela året. Att man kanske inte släpper någonting annat för att göra någonting, för att man gör någonting annat på något sätt, och försöka ha kanske en balans däremellan, att man försöker hålla igång. Hålla igång helheten liksom. Man precis. Vet okej, okay, man turnerar mycket under sommaren. Då får man arbeta lite mer innan för att ha massa grejer att släppa. Men du vet, i den här branschen, man vet aldrig så här. Ibland är det så här, den här strategin till exempel. Vi släpper, vi ser hur den växer och sen vi fortsätter jobba på den och sen släpper vi nästa. Och så här. Men jag vet inte, jag känner att jag har lärt mig mycket i år och kommer försöka applicera det inför nästa år och se, och förmodligen där lära mig mera inför 2020. För man vet aldrig också, ett år är ganska, det är kort tid, men det är också lång tid. Det är mycket som kan hända. Det är mycket som kan hända på ett år. Man kan vara här och borta på bara några dagar. Så att det känns som så här. Det bästa man kan göra är att vara förberedd och ha en klar struktur och plan. Så det är det jag sitter med nu de här senaste dagarna, så försöker kolla så hur ska vi strukturera, hur ska vi planera. Vi har ju liksom signat en ny kilo också, Rain, och han går jävligt bra för, så jag var på möte idag om att planera hans första 6 månader liksom, så att, inför nästa år 2019 och hur det kommer att se ut. Så att det kommer i alla fall väldigt mycket musik från oss nästa år. Och jag tror att det är det som är grunden till allting. Liksom. Mm. Att musiken kommer och att mycket släpps. Verkligen, det är liksom basen till allt som vi har byggt runt omkring det på något sätt. Ja, sen en annan grej jag kom och tänkte på, det är på grund av det här, just med Lamix, att så här, hans år har varit otrolig, men vi gjorde mycket mer första halvåret. Och jag tycker typ så här, nu när så här, till exempel en grej jag känner, och det, så här, det kan låta bittert, men det är vad jag känner, det är typ så här att han blev robbad på nomineringen för årets liksom nykomling. För att det känns som om han känns, även vi, jag vet att jag och du har pratat, att även vi känner att det känns som om han inte ens nykomling, det känns som om han har hållit på ett tag, eller det känns som grejer vi släppte i förra perioden. Förra året typ. Eller i början av året. Ja. Känns som så här, 2-3 år sedan. Och jag tror att that's the general liksom, så här, perception of helheten. Att det är länge sedan, du vet. Och jag fattar inte. För ibland, så här, för mig känns det som så här, han har varit consistent hela året. Han borde liksom ha fått den nomineringen. Sen att vem som vinner, det är någonting annat. Liksom. Men han har haft ett otroligt år. Och jag tvivlar på att så pass många har haft en sånt år. Och så consistent år som han har haft. Sen obviously jag är biased för att vi är i samma team. Men det är så jag känner. Och en grej jag har lärt mig med det. Det finns inget att lyssna. There's no point of crying over spilled milk. Förstår mamma? Det där hände. Boom. Vi fortsätter. Vi kör. En grej jag kom och tänkte på, det är att de flesta som är nominerade, det är folk som gör otroligt mycket andra halvåret. Och jag vet inte varför det är så, eller om det är att de här
de här juryerna, de låter sig själva bli påverkade av vad som händer just nu när de ska rösta. Mm. Inte vad som, jag undrar liksom om de går tillbaka och kollar vad som har hänt på hela året. Till exempel på Grammys blev Robin nominerad för årets artist, fast hon hade bara varit, hon hade typ släppt singel veckan innan de gick ut med eller album veckan innan de gick ut med nomineringarna. Och då blir det så här, men hur är hon årets artist? Hon är ju nästa års artist i så fall. Mm, men vad har hon gjort under hela året att, som gör henne att till årets artist? Mm. För det, jag menar, det är lite så. Så det är, ibland känns det som de här, att man måste tänka sig igenom hur man ska nominera. Och, men sen är det så här, är det viktigt, who gives a F, vem som, så här, jag kan också nominera massa människor och det kommer alltid vara folk som är inte nöjda. Ja, 100%. Det är så här, obviously, om inte vi blir nominerade och alltså så här, när man känner att man förtjänar det, då det gör ont liksom. Men så här, det finns andra människor som förtjänar det otroligt mycket, som Danny M, som aldrig har blivit nominerad. Precis. Som har gjort en otrolig liksom prestation. Vi pratade med Mason och Philip på ett 2-2 play. De har blivit nominerade och har aldrig vunnit. Och det känns som så här, hur fan har de aldrig vunnit? Precis. Så att, du vet så här, det här är the game. Och jag vet inte, Amethyst sa någonting om att så här, jag vet inte om det här är relevant längre. Sen är det självklart nice att vinna whatever, du vet. Men det känns som att det var det som Betel tog upp också. Som hon hade skrivit typ att det känns som att i dagsläget så är Grammys mer beroende av artisterna, att de ger dem exponering än tvärtom. Ja, exakt. Alltså, så här, inte just Grammys, men de här, vad heter det, prisgalorna liksom på något sätt. Men det är väl så för att, du vet, kids kommer direkt från fritidsgården och har karriärer liksom. De har ingen aning om vad de här galorna är. Det har inte betytt någonting för dem. Det är vi äldre som kommer bara, lyssna, det här är viktigt. Förstår du? Det här är en viktig gala. Och de bara, är det sant? Och du vet, bara att vinna framför folk är ju liksom mäktigt. Alla vill klappa, alltså alla vill bli liksom, få sin ego stroke på något sätt liksom. Men egentligen det är så här, finns folk som har inga plays, inga streams, inga shower, ingenting. De vinner priser för de här människorna i den här branschen, tycker att de ska vinna ett pris. Medan de har inga fans, de har ingenting. Liksom. Så vad vill du ha? Vem vill du vara? Självklart vill man vara båda. Men det är inte alltid man kan vara båda. Det känns som så här, vissa är älskade av fans och andra är älskade av kritikerna på något sätt. Det är så det är dock. Det är så här... Sen finns det vissa saker folk absolut inte kan blunda för, som till exempel ZE som har haft ett otroligt år, en av de mest streamade artisterna, period, alla kategorier, släppt två albums, du vet så här, kommer från liksom riktigt liksom så här, underground och bara sagt så här är vi, jag vet att ni inte vill släppa in sådana som oss, och vi tar ändå över och det finns ingenting ni kan göra. Han har verkligen dominerat hela scenen, känns det som. Och då tänker jag alltså inte scenen, alltså scenen hiphop, liksom, nej, och musikscenen på något. Musikscenen överhuvudtaget egentligen, ja. Sen finns det folk som så här, Sleepy Love, liksom så här, DJ Sleepy Love, så här, hur är Petter inte nominerad? Han har dominerat The Charts, han har släppt tre albums i år, vem gör så? Han har släppt hur många hamburgare som han när man äger i Shag-restaurangen, så han har gjort massa business. Också, och kunnat släppa tre album och turnerat och sålt ut massa shower och så här, du vet, släppt en så här, mer underground, mer hiphop feel to it, och sen två andra albums. Ja, det är helt sjukt. Så att hur fan nominera och har 20-årsjubileum liksom så här. Det har kunnat vara relevant så här, alltså, för det är ju oftast, du vet, när ens publik blir äldre så känns det som att de lyssnar mindre på musik. Ny musik i alla fall. Ja, precis. Ny musik. Fast det känns musik överhuvudtaget. Alltså det, de går inte på spelningar. Det är så här typ, det är inte samma typ av engagemang från en ung publik som det är från en äldre publik. Och ändå så har Petter säkert en äldre publik. Och ändå lyckats dominera
året. Ja, året. För att han är också en av de mest streamade artisterna i vilken genre som helst. Så för mig, Petter, det säger, jag ser upp till honom. Det är någon som det är få människor som jag ser upp till på det sättet. Och jag tycker att han är en liksom exemplarisk person. När det kommer till den, liksom, han visar utåt och hur mycket han krigar, han gör mer än vad han pratar och allt det här vi snackar om. Liksom. Mm. Så att, det är verkligen någon som jag skulle vilja ha på vår podd. Men på grund av hela den här entreprenörskapen som han har... Verkligen, det skulle vara helt sjukt att ha honom här. Så att, men det är också så här, det säger mycket om så här, hur kan man inte... Så det har ingenting med, du vet, folk skulle kunna komma och säga men ja, blattar och hit och dit, men så här, han är inte nominerad och han är definitivt värt det. Mm. Sen spelar... Där kan det också vara så att de här galorna vill komma åt en yngre publik. Ja, du vet, ibland så här, de nominerar här, nu behövs det fler kvinnor, det finns, då måste vi nominera kvinnor, eller vi behöver fler yngre publik, då nominerar de, du vet, så här. Eller de här har redan vunnit, ska vi bjuda in, så här, vi måste ge det till dem som precis. Inte har vunnit, du vet, så nära. Jämnt. Jag hatar jämnt, lyssna, ge det till dem som är bäst, bara så. Ja, verkligen. Och ni som inte är bäst, det är bara att fortsätta kriga. Det är så här, det är som jag alltid säger så här. Folk är rappare tills riktiga rappare kommer in i byggnaden. Du vet. Folk är artister tills riktiga artister kommer in. Du vet. När du ställer dem bredvid varandra så märker man vilken skillnad på artist och artist det är. Och det är det man måste också liksom så här. Och det tror jag har att göra med att man är proffs på något sätt. Alltså det är inom alla yrken eller allt liksom. Allt, alla branscher, allting. Det är så här, någon som har flera år på nacken och kan sin craft som får saker och ting att se lätt ut. Du vet. Det är stor skillnad på en timme de lägger in till skillnad från en timme som någon annan lägger in. Det är så här, det är total, alltså jättestor skillnad på kvalitet på vad man levererar. Och det är för att man har blivit proffs. Typ alltså. Men samtidigt, det känns för mig som Sverige är ett land där du vet, proffs och amatörer kan sitta och käka mat i samma, alltså så här, vi sitter i samma matbord och jämföras med varandra på något sätt. Det är så här, du vet, för egentligen är det så här, Vem bestämmer vad som är bra? Det är publiken. Så det här, du vet, typ låt oss säga om du kan musik så tycker du att det här är weak. Men om publiken gillar det så är det starkt. Alltså, det är publiken som bestämmer. Sen kan jag tänka mig att den personen när den sitter med de här riktiga proffsen kan känna sig underläge på grund av att den inte har den erfarenheten den har. Men obviously. Sen har du inte varit med om nerots vågor också. Nej, det är ju många. Det. Alltså, det. Och det är det som skiljer en i längden tror jag med proffs. Du vet. Proffs tar sig igenom de svåra tiderna mycket bättre än de som inte är så kallade proffs. Och då tänker jag liksom inte bara musik. Utan i vad som helst. Ja. Folk är ju här i typ så här i en kvart. Det är därför det är 50 minutes of fame. För att den där kvarten kan alla få. Vem som helst kan halka in på en hit och kan halka in på. Men alla får en dip. Oavsett om så här, du är här uppe och din dip är hit. Förstår du vad jag menar? Och någon annans dip är, like, det spelar ingen roll för att... Det är ens personliga dipp som blir... Som påverkar. Exakt, det kan påverka alltså, oavsett hur mycket det dippar. Om det skulle gå att mäta det liksom, rent statistiskt. Ja, det har sjunkit med så här mycket, du vet. För ens personliga dipp blir ens personliga värsta dipp. Ja, exakt. Det är vad du själv känner. Så, hur ska jag ta mig igenom det? Men å andra sidan så lär man sig mer när man har de där dippen. Det är de där dippen som kommer göra så att du har en långvarig karriär om du kan ta dig igenom det här. Där återigen någon som Danny M som för mig känns exemplarisk så där, du vet, kom in starkt och haft väldigt mycket motgångar ändå fortsatt och det som har hållit honom vid liv det är att han har gjort bra musik och att han har varit consistent och släppt hela tiden och inte brytt sig så här okej, det är svåra tiden vi kör. För du vet när folk tittar på din karriär i längden, de kommer ha glömt bort de där svåra stunderna, de kommer att tro att du alltid var på topp. Precis. Det är en sån sak. Alltså du vet, Leonardo DiCaprio fick en Oscar för vad heter den? The Revenant. Revenant, eller vad fan det heter. Men
det är så här, bro, han förtjänar en Oscar. Han har varit nominerad, tror jag, varje film han har gjort, och han har förtjänat den varje gång. Verkligen. Men du vet, sometimes shit happens när det är dags liksom. Det är ingen som säger, jag vet inte vem som vann Oscar förra året eller förra året eller förra året, men jag minns varje gång Leonardo släppte en film. Och det är det som spelar roll. Sen som sagt, det är alltid nice att bli recognized av by the game. Men, men det som du sa förut, det ska inte vara det som definierar en eller ens karriär eller ens förmåga, alltså det man har gjort liksom. Nej, man ska satsa på kontakter med fansen, du vill se till att bygga shower. En kille som comes to mind för mig typ i USA i alla fall, en snubbe som heter Russ, vet du vem det är? Det låter bekant, men jag kan vara så att jag inte är riktigt cool. Russ, han är så här, han proddar själv, han mixar själv, han skriver själv, han masterar allting, och sen typ han är en sån som har släppt så här, en låt i veckan eller någonting så här, varje så här, hela året, eller typ en låt per dag under en månad, vet, han har varit nära, han har byggt en otrolig katalog. Och han är liksom så här, han kommer alltid med i den här Forbes list, och i år tror jag han gjorde så här top 10 Forbes list så här, av rappare som har tjänat pengar, och då snackar vi så här P. Diddy, Jay-Z, Russ. Och han typ sa så här, han bara, vart är alla era favoritrappare som flexar med alla kedjor och grejer? Han bara, varför inte de med på den här listan? För han har inga kedjor, han ser ut som en liksom så här långhårig dude, du vet. Han är i alla fall någon som typ så här säljer ut typ tours och så här fyller så här plats, så här ställen som Staples Center, du vet, som är så här 13 000 i publiken, du vet. Alltså den här typen. Men så här, och du kollar hans sociala medier, då har han så här 2-3 miljoner, förstår du vad jag menar? Medan någon som Lil Pump har 17-20 miljoner följare, men de säljer inte ut ställen som Russ gör. Och då blir det så här, men hur, man blir förvirrad, för hur kommer det sig? Att de slösar, eller han säkert slösar inte alla sina pengar på något skit, utan återinvesterar dem och får dem att växa. Och exakt, pengamässigt så här, han leder när det kommer till pengarna, för att han är på Forbes list och han äger otroligt mycket själv, och du vet så här. Men sen också så här, turnémässigt också så här, att han, de här gör inte någonstans i närheten av de typen av shower han gör. Men däremot har de 40 gånger mer följare än vad han har. Så det där är också så här, en konstig grej, du vet. Så här. För när han släpper musik är det inte så som att hans musik blir så här, etta på topplistorna direkt. Som de här andra artisterna kanske får. Men det leder inte sen... För de typen av artisterna leder det inte sen till ticket sales eller du vet så här, alltså så här, att de monetize hela sin grej liksom. De här har du en kille som Russ som ändå tjänar mycket mer än dem, men det är för han äger väl mycket mer av sin kaka också, så det är en stor anledning på den pengabiten. Men sen behöver det inte vara så att hans turné behöver sälja ut mer än någon annan. Så där blir det så här, men hur kommer det sig att det gör det? Och det är på grund av att han har byggt på sin fanbase. Han har pratat direkt till sin fanbase och vilka är hans core, och du vet, kört stenhårt på det. Och sen också typ så här, du vet, så här, vetat vem han cater till. Och en annan grej som jag känner är viktig är att han har bara köttat, du vet, så här, kört, och inte gjort så mycket ursäkter, du vet, utan mest bara kört. Och släppt så pass mycket att någonting flög, och sen släppt otroligt mycket därefter och sen någonting flög. För han ändå ganska hatat i gamet, för att han säger så här, saker som typ så här, han var anti-lean och sånt där, och folk tycker att han är en corny, du vet. Så här. Men han är ändå här ute och typ så här catchar rappare och släpar dem, du vet, och alltså hans grabbar, du vet, så jag tror inte att det är någon joke, förstår du vad jag menar? Men det känns ändå som att han måste ha någon mer tanke bakom hur han hanterar sina pengar och framför, alltså hela sin typ verksamhet på något sätt. För att vi säger att han bara på musiken säger vi skulle tjäna 2 gånger mer, 3 gånger mer än en poppin artist. Jag tror inte det skulle räcka att komma in i Forbes med de siffrorna ändå. Nej. Så det känns som att han måste ha någonting mer...
Alltså han gör någonting mer än bara musik. Alltså bara kanske hur han, att han inte slösar sina pengar, vem vet. Men, eller att han gör men, liksom men jag tror att när man kommer in på Forbes list eller väl mer så här, net worth också. Det är inte så här hur mycket pengar du har i fickan heller. Men... Precis, det kan ju vara verksamheter som är värda saker och ting. För det har till exempel Puff och Jay-Z. De har ju väldigt stora verksamheter. De har en massa deals med en massa andra bolag. Och de har artister. Och det är liksom deras net worth är väldigt stor. Men det, nu har jag ingen aning. Jag vet inte riktigt vad ribban ligger för liksom lägsta nivå för att komma in i Forbes list. Men... Alltså... Om man tänker på hur mycket pengar folk gör i runt om i världen eller i USA överhuvudtaget. Ja, det är sjukt. Jag såg till exempel att Jay-Z och Kylie Jenner är tied för celebrities, du vet, på Forbes list. Mm. De är worth, alltså båda är worth typ 900 million. Mm. Och så Kylie Jenner har nyss fötts. Förstår du vad? Men hon äger, hon startade den här Kylie Cosmetics och hon äger liksom helheten. När du tänker på Jay-Z, du tänker på någon som har varit i gamet i 20 år, startat skivbolag, sålt, signat hur många artister som helst, gjort hur många lucrative deals som helst, äger, alltså så här, är en mäktig person i den här branschen. Du vet, känns otroligt rik, säljer ut sitt turné, äger Rock Nation, äger spritmärken, äger, du vet, klädmärken, äger allting. Kylie Jenner liksom äger en Kylie Cosmetics, men hon äger en själv. Och det, många säger så här, men hon är inte self-made för bla bla bla, men du vet, hon startar den själv. Det spelar ingen roll vart du börjar, det är vart du tar det. Du vet, man kan säga så här, Jay-Z, han är hustlan, kom from the ground up. Ah, okay, men han har varit rik i 20 år, så han har haft 20 år på sig att kunna göra de här 900 miljonerna som Kylie gjorde på en gång. För att han har också haft möjlighet, dörren öppna. Kanske inte i början, men efter 10 år i gamet då. Liksom så här. 100%. Medan Kylie kom in och bara hade möjligheten att kunna äga hela grejen själv. Du vet, så här. Och det är bra, alltså så här. Jag supportar det. Det är så bra entreprenörskap. Hon var tung liksom, för att det är ingen annan i hennes familj som är värd i närheten av det hon är värd. Liksom. Mm, verkligen. Hennes systrar, vadå, den ena, hon är kändare. Hon har varit kändare i mer år. Varför är inte hon värd en biljon? Medan Kylie är det. Så det säger mycket om folk också. Mm-hmm. Men den här Russ för mig, han är intressant. Jag följer han och alla omkring honom, allt han gör, för jag känner så här, okej, okay, han har hittat någonting. Om inte ni vet vem det är, gå och kolla in han. Sen behöver man inte gilla hans musik, men hela hans tankesätt är väldigt liksom entreprenöraktigt. Musik är de verktygen han använder, men hans hjärna är på någon som other shit. Exakt. Så att han är riktigt tung. Sen ja, det finns väl många andra, men jag bara gillade när han kom in. Han bara, vart är era favoritrappare som har alla de här kedjorna som de visar och hur mycket pengar de kastar på stripklubben? Han bara, varför inte de med på den här listan? För de känns ju rikare än vad han gör. Förstår du? Publiken tror ju typ såhär, Russ, han är inte ens någon guldkedja. Förstår du? Ja, verkligen. Och han är liksom betydligt mycket rikare än dem. Du vet, ibland såhär, vissa tror inte, mycket kan vara lån också. Lån är inte dina riktiga pengar. Du kan låna pengar och du kan flexa som om det är dina, men någonstans är det ju inte det och du måste fortfarande lämna tillbaka det. Ja, verkligen. Folk är här ute och gör fett mycket för att flasha för andra liksom. Istället för att göra det för sig själv. Verkligen. Verkligen alltså. Det är det jag märker i gamet. Hur mycket folk gör för vad andra kommer tycka. Bro, vad ska grabbarna säga? De gör gangstermusik på grund av vad grabbarna ska säga. De gör det här och det här. De klär sig si och så på grund av vad grabbarna eller brudarna ska säga. Du vet. När man är ung, man vet inte heller. Så här, bro, de här kommer inte finnas i ditt liv om 10 år. Alla du känner nu, det är så här, 1% de kommer finnas i ditt liv om 10 år. För folk går vidare och gör sina saker. Och du vill inte vara den som är stuck liksom. Verkligen alltså. 100%. Och om vi återgår till reflektioner över året. Shit, det var där vi började. Men bro, this is the podcast. That's right.
Men det var bara mer för oss. Det liksom, make a point. A couple of points. Men reflektionen av året, jag har lärt mig mycket och jag ska applicera det nästa år. Tungt. Själv, ska se, nu måste jag tänka. Du har släppt massa videos. Ja, exakt. Men det har varit också en av mina bästa år när det gäller det här. Jag har ju hållit på med film i över 2 nu och varit aktiv i typ 1,5 år skulle jag säga, nästan 2. Det har jobbat med det. Och det här året har varit såklart mycket bättre än förra året. Mycket, det har varit mycket jobb. Vi jobbar ju mycket, sen så har jag haft många andra projekt sånt där med massa olika ganska stora företag, tror jag. Ja, det känns ganska stora. Det är mycket content åt olika företag så här, som har att göra med film framförallt. Så det har varit, det har varit kul. Fått jobba massa så här, ihop med VD:n och så här, typ, värsta VD:n för värsta företagen, bara suttit och liksom big people och liksom varit med dem i dagar och jobbat med dem och lärt mig mycket om hur de är som människor framförallt och hur de är, hur de hanterar situationer oftast. Det är det som jag har tagit mycket nytta av att jobba med såna här. Vad känner du, typ hur hanterar de situationer till exempel? Nästan alla typ så här, typ folk som jag jobbat med, som det känns, det så högre uppsatta folk är, desto mer på något sätt för att börja med liksom, en grej också som jag märkt väldigt mycket är att ofta så här, alla snackar om så att cheferna och de här rika bla bla bla, för mig varenda, alltså desto mer en förmögen människa är utav de jag träffat, desto på något sätt najsare människor har oftast visat sig att de är. Snällast och så här roligast, de är så här, även fast de säger rich people are assholes. Precis. För man kan inte bli så där rik genom att vara en god människa på något sätt. Verkligen. Det var the perception. Eller? Precis, eller att de har liksom gått över lik för att få det de har på något sätt. Men nu vet jag inte hur de driver sina verksamheter och så där, men som människor har jag liksom blivit väldigt så här varit en eye-opener för mig. Så här. Fast jag har aldrig haft någonting emot såna här människor innan, men det har verkligen så här varit så här, shit, det här är verkligen så här jordade människor, skitsnälla, och oftast är liksom allting för dem är, de tar allting väldigt lätt på något sätt. De är så här. Jag var där på något möte någon gång ihop med han som jag jobbar med på det här projektet, och var det så här typ, shit, ja, det var ett värsta katastrofen, det var så här, typ någonting hade kommit ut och bla bla bla, och det var så här, de hade satt upp ett team och det var världens katastrof och så, och det var så här typ, han var fortfarande så här typ, vad ska man göra, du vet, så här typ stod och drev med oss och så här typ gjorde så här roliga så här miner och grejer medan han gick förbi och sånt där, och liksom det, de här människorna är verkligen proffs på att verkligen så här släcka eld och så här verkligen hantera problem. Och jag tror att det är för, framförallt för att de inte lägger ner så här jättemycket så här, de blir inte så känslomässigt involverade, så om någonting går åt helvete, det blir som att ja, det bara hantera situationen och inte låta känslor liksom ta över en på något sätt och så här. Nej, för saker och ting kommer väl gå åt helvete. Det är så, det kommer hända liksom någon gång, och då du måste fokusera på hur du ska säga, okej, det har hänt. Du kan inte, alltså vi har inte någon apparat som kommer turn back the time. Så här, lyssna. Som så här, du tog bilen, du krockade bilen. Okej, den är krockad. Det är ingen idé att tjafsa om det. Vad kan vi göra från och med nu? Precis. Hur löser vi problemet? Problemlösare istället för, det känns för mig som de som fastnar vid någonting. Det är mer sådana här folk som kanske gör ursäkter för allting. Medan någon som tänker så här, okej, fuck it, det här har hänt. Okej, hur ska vi gå vidare? För att det finns inget, det är så här, vi tappar bort de där pengarna, vi krockade bilen,
vi byggde ett hus och vi byggde den i kvicksand och den sjönk. Mm. Ska vi bara sitta här och gråta eller ska vi köra vidare för att det är vad det är? Det är så... Även om det inte går att köra vidare, det är inte hela världen. Det är antingen bara pengar eller antingen bara tid eller antingen liksom... För mig känns det som att det går alltid att köra vidare. Exakt. Alltså, sen behöver inte det betyda att du kör vidare på den stigen där du var. Precis. Men du kommer kunna köra vidare. Men precis, det är typ det jag menar. Att det inte liksom kanske, man hade en idé, det gick åt helvete. Då en ny idé som ersätter en med någonting nytt. Liksom, som kanske ge, öppnar andra dörrar. Verkligen. Och det är också, det är bara liksom... Man får inte ta den här grejen för seriöst. Det är en grej som jag verkligen tagit till mig. Så här, typ, när saker och ting har gått snett. Eller typ när man har så här, typ, hyrt in någon för något jobb. Och sen så dyker den personen inte upp. Och sen så... så här, någon gör någonting fel eller någon levererar inte eller något sånt här. Det är typ så här, okej, okay, bam. Jobbet vart inte som det skulle. Det vart inte som det här. Man förlorar pengar. Det är kanske något avtal som inte riktigt uppfylldes. Så det är liksom, okej, okay, fuck det där. Men på något sätt, det är ingen idé. Och ett som jag tycker är viktigast, det är absolut ingen idé att förstöra relationer på grund av såna här saker. Man kan typ så här, ta distans från folk och sånt där, men till exempel om jag hade någon grej med någon förut som dök inte upp eller fan som helst som jag hade så här, hyrt in och sånt där för något jobb. Och liksom antingen kan jag säga ah, bla bla, du bajs till så här, typ ah, hit och dit, alltså så här, förstöra relationen mellan dem och, alltså mig och den personen. Och det kanske finns anledningar till varför den personen inte kom, bla bla, och det fanns så den hade Showtail och sånt där. Det var en sån små grej. Hate them motherfuckers. Men det är liksom helt onödigt att förstöra relationer för att det är inte på riktigt på något sätt. Alltså det är på riktigt, men det är inte så här. Samtidigt som så här, nej, men man ska aldrig, du ska aldrig bränna broar eller förstöra relationer, men samtidigt känner jag så här, kommit hit och slösa min tid och jag ska säga det till dig att du har slösat min tid och att du inte gjort, inte levererat. Förstår du? Jag ska inte bara säga, oh, whatever. Och sen så här, nej, du ska få veta att du har gjort det här och det här har skapat det här. Sen vi kan båda gå vidare. Kan vi fortsätta jobba senare? Kommer du lära dig av det här? För den personen kanske aldrig mer kommer för sent. Mm-hmm. Förstår jag menar? Alltså så här, you never know. Är det så pass allvarligt att man inte kan jobba ihop så är det ju inte... Man ska ju absolut ha en dialog och sånt där, men inte så här på en så här känslomässigt sätt på något sätt. Nej, alltså för, så här, det, om det är business så tycker jag inte att känslor ska vara inblandade. Nej. Det finns ingen vänskap, det finns inget sånt. Det är business. Business är business och sen finns det allt utöver. Förstår jag menar? För mig är det så här, du vet... Obviously, man jobbar med saker som har, med passion, du vet, med passioner, och då är det så här, det är det som driver, men man ska kunna separera de två grejerna. Det är det som driver det, men det är inte det som på något sätt är det man håller på att skapa, för du håller på att göra business av passion. Här är passionen, här är business. Separera dem. Förstår jag menar? Det här är vänskapen, det här är vad vi gör när vi gör den här grejen. Förstår jag menar? Exactly. Också kunna veta så här, fan, normalt hade jag som person dealat med det här på det här sättet, men i min roll i det jag gör nu, när låt oss säga i min roll i låt oss säga i MBL, då är det, då kan jag inte vara så emotional, jag kan inte vara så här, vet, så här, vad heter det, i en form eller så här, som jag kan vara när jag är privat i mitt privatliv, för att här är det andra som inte ser upp till mig, men här är det andra som tittar på mig och säger okej, okay, du ska visa oss hur vi ska bete oss, så jag måste lead with bra exempel på något sätt. Då kan inte jag bara, man, fuck this shit och bla bla bla, förstår jag menar, utan jag måste kunna på något sätt sätta tonen för hur jag vill att kulturen i företaget ska vara, förstår du? Och då måste man ibland, ja, man måste ge och ta, du vet, för du vet ju aldrig vad den personen som du idrar med blir sen och vem, vilken pusselbit den personen kommer kunna fylla i din path. Precis. Förstår jag menar? Så att oss, Sen så kan man också få väldigt, alltså, lite, alltså, man måste ha lite perspektiv också, och det tror jag många får, och det är så här, typ, man kan ha en verksamhet och sen så går det så här grej efter grej, som oftast är normen med att driva någonting, är typ att
allting går fel oftast. Mm. Eller det mesta, större delen, om inte hälften så, ja, mer än så, så brukar alltid gå lite snett och det är så här problem efter problem. Någonting funkar inte, någonting fattas, någonting, man saknar en nyckel till någonting. Alltså problem efter problem. Och men som sagt, man kopplar det som vi har snackat om, känslor, men sen så typ när någonting på riktigt händer. Eller om man har haft saker som är på riktiga hänt än tidigare. Jag tror att det är därför många som har haft ett väldigt tufft liv bryr sig inte om någonting går snett med saker och ting inom företag eller vad som helst. För det är så här typ, bro, jag skulle kunna bli skjuten här utanför, min kompis skulle kunna dö, mina föräldrar skulle kunna hända någonting. Mm. Jag skulle kunna få någon knassjukdom. Jag skulle kunna få en allergisk reaktion. Och förstår du? Alltså? Som jag. Men förstår du? När riktiga grejer händer, då får man lite mer perspektiv. Och man får, eller om många så här knasgrejer har hänt än. Eller om man har varit med om så här mörka saker och varit på mörka ställen, så tror jag att det blir, man har varit på botten liksom, så här, så blir mycket ganska så här fuck it. Det kan vara tusen gånger värre. Det och sen så här, vad jag känner det så här, typ i alla fall hur jag tänker, det är så här, jag är redan förberedd på att det kommer vara svårt. Jag är redan förberedd på att jag, till exempel, jag känner mig som den typen av människa som, bro, det är inte lätt, det kommer inte vara lätt för dig. Du kommer alltid få kriga för dina saker. Vad det har gjort är att jag är bra på att kriga, så du kan släppa mig vart som helst och jag känner att jag kommer kunna bygga någonting där. Förstår du? Det är så här. Jag känner typ att du också är en sån. Så här, du kommer skapa någonting av ingenting. Förstår du? Sen, jag är inte bra på så här, bokstavligen bygga saker, men du fattar vad jag menar. Alltså så här, som du kanske är på så här, snickra och shit. Men du vet, jag menar mer bildligt. Så här, du kan, jag kan bygga det här och du kan ta bort det, men du kan inte ta bort min kunskap av hur jag byggde det där. Mm. Och därför kan jag göra det igen. Det är sånt som gör att jag känner så här, bro, okej, vi förlorar där, boom, vi vinner här. Och sen också det vi alltid pratar om, den här långsiktigheten. Du vet, så här, då kommer du inte bry dig om de här förlusterna, hur små eller stora de är. Du kommer alltid se dem som så här, bara små hinder på vägen. För the goal, den är längre bort och och det är dit man ska, så länge man fokuserar på den där the major, alltså den där målet, så kommer de här små grejerna inte, du vet, ibland kommer du bli träffad på vägen, men det är bara obstacles och de kommer komma, förstår man. Så att för mig är det där, när man tänker på det sättet, så spelar det ingenting egentligen någon roll, för du vet, det är så här, om du bara, låt oss säga, eftersom vi håller på med musik, så låt oss säga, om jag bara ska släppa en låt i år, då måste jag se till så att den låten blir ett, och jag måste lägga all krut på att pusha den låten, och jag måste liksom så här, verkligen sträcka ut den låten det hela året och verkligen så här, planera kring den. Men om det är så här, bro, jag tänker släppa 200 låtar i år. En låt, nästa låt, nästa låt, förstår du vad jag menar? Då är helt plötsligt den låten inte så, den tar inte så stor plats liksom, för att jag har 199 andra som jag också ska göra. Precis. Så att det är typ så jag känner så här kring hela den grejen. Ha flera, du vet, så här, det är så här, du bygger, bro, du tappar bort en Lego, se till att ha 1000 andra Lego-bitar, för du annars kommer inte du kunna bygga någonting. Och du kan inte bara börja gråta för att, eller så här. Alltså obviously, du slår dig, shit gör ont. Man kan fälla en tår. Man är en människa liksom, men överreagerar och sånt där. Och det är inte som att vi går runt och säger helt iskalla, så bara så här, värsta buddha-grejen. Så här, typ, oh, det är bra. Det är klart man reagerar. Jag kan, när under så här enorm stress, kan jag fucka ur och börja skrika på folk och så här, bli värsta motherfucker, du vet. Det är en del av the game, alltså. Ja, men sen det är så här, det är vad du gör efteråt. Precis. Du skriker, du avreagerar och sen då. Exakt. För det är så här, jag kan också känna så här, varför? Why me? Förstår du det där många gånger? Så här, du vet, som så här, en bomb, du vet. Exakt. Men sen det är så här, bro,
det är många som skulle vilja ens ha 1% av, du vet, så här, bara hur du tänker eller du vet, så här. Och det är så här, men och sen kan man tänka så här, men det finns jag gör ingenting annorlunda än, alltså jag bara, du vet, fyller min så här, mitt glas med så här verktyg och, eller så här, med, du vet, med kunskaper som jag behöver för att uppnå det jag vill, och det är därför jag kanske blir bättre på det jag gör. Men det är inte som om någon annan inte kan göra det. Och vet, i början kanske jag brydde mig om såna små grejer, men med tiden har jag kommit till en plats där jag kanske inte bryr mig. Vad det var jag menar. Så att jag, alltså bara för, om du är en sån som bryr sig om såna grejer, du vet, du kan ju fortfarande komma dit och känna, alltså man kan alltid förändras, det måste man också veta. Verkligen, alltså det är en process som jag lär sig. Men nästa år kommer bli intressant, alltså jag i alla fall, jag känner i alla fall att jag ska fördela min energi inför nästa år. Alltså du vet, man börjar alltid med så New Year's resolution och typ så här, och sen de håller alltid typ till, du vet, halva januari. Förstår jag menar? Nej, jag har aldrig varit så mycket för New Year's. Nej, jag heller, men jag menar mer så här att, du vet, att man bara tappar, du vet, så här, det blir som en ny så här tids period som man kan verkligen som man omedvetet mäter på, så man mäter så här typ. Jag började 1 januari. Precis, eller typ så här, idag, vad har jag gjort idag? Hur har veckan varit? Hur har månaden? Man räknar ju liksom på så här perioder som är liksom förelagda av den här gregorianska kalendern som vi följer. Men som sagt, det är inte att man har års resolution, utan det är mer så här typ, wow, en ny period som man kan mäta saker och ting på, och liksom, och man kan strategera liksom över en karta på något sätt, är jävligt kul. Ja, men för mig känns det som, du vet, du kommer märka nu i januari, alla kommer släppa. Alla kommer släppa musik januari, februari, förstår du? Vi kommer också släppa jävligt mycket musik i januari, februari. Det är inte det. Det jag menar är mer att så här, det där är de där årliga resolutions vi ska äga, du vet. Men att sträcka ut över hela året och keep that consistency hela året, det där är någonting jag planerar att göra i alla fall. Det som du säger, så här, skapa content hela tiden. Låt oss vara förberedda, ha mycket grejer att släppa. Det är så här. Det är inte många som pallar med det. Det är samma sak med allt vi gör, så här, podden. Det är så här, det är inte de 10 avsnitten vi har släppt eller någonting. Det är de 3000 avsnitt som vi kommer släppa. Det är då vi kommer snacka. Eller 1-2-2 play. Vi släppte varje där år 11 avsnitt. Det är säsong 1. Vi började i oktober. Liksom, så här. Vänta bara vad den kommer göra under hela nästa år. Förstår du vad jag menar? Men det uppnår man bara genom att fortsätta, för alltså du planerar ut hela året liksom. Du det här vi började med 2-2 play, var det vi i slutet av året, men gör vi den, lägger vi otroligt mycket krut i början och inte på andra halvan av året, så kommer vi bara, det kommer bara vara en grej vi gjorde för länge sedan. Så att det är så jag tänker liksom för mig inför nästa år, hur jag ska göra, att jag ska vara consistent, alltså hela året ska vara fylld av saker. Och det är bara 12 månader. Det går snabbt alltså. När jag tänker tillbaka på hela det här året, så god damn, det gick snabbt. Skitsnabbt. Men när man väl lever i det, så blir det så här. Kolla, du släppte din första musikvideo sen, du har gjort 3 stycken direkt. Och när släppte du din första? En månad sen. Ja, det måste ha varit en månad sen. En månad sen, och du är redan uppe på 3. Förstår du? Ja, verkligen alltså. Det kan gå snabbt om man, eller alltså, man kan leverera mycket om man bara gör det liksom. Det må man väljer att lägga sin energi på. Verkligen. Ja. Men i alla fall konstaterar vi att det har varit ett bra år. Bra. Nu är det vinter, en av mina favoritårstider. Mig också. Jag gillar vinter. Ja, jag gillar vinter. Speciellt när det är snö. Ja, snö, kallt, mörkt. Ja. Jag diggar det. Det blir en helt annan. Jag blir work mode. Exakt, jag blir en helt annan människa. Det är som att man har väldigt få saker som distraherar en. Och det är under vintern som jag alltid på något sätt
utvecklas mer personligt på något sätt. För jag, så här, man reflekterar väldigt mycket, som sagt, på året som har varit och vad man ska göra. Det blir som en ny period där, en ny cykel på något sätt. Men folk som älskar vintern som du, liksom, de älskar måndagar också. Ja. Det är inte såna där som lever för att komma till helgen. Monday idag. Ja. Nej, det diggar det. Och sen under vintern också, det är då jag brukar oftast läsa som mest. Ja. Du är ingen Björn. Har du några tips på böcker? Jag har en massa tips på böcker, men de jag läser nu är lite så här, lite om andra grejer. Så här. How to grow your how to grow 8 inches. Nej, men det är mycket så jag alltid typ senaste 6, 7, 8, 9 till ändå hur länge, men alltid var så här intresserad av taoism och deras filosofi och deras det så kallade kinesiska medicin, traditionella kinesiska medicin och allt sånt där som hamnar under paraplyn taoism och så. Det är mycket så här. Jag vet inte, jag diggar det. Jag har alltid gjort det. Jag har läst fett mycket om det. Finns det någon taoistisk bok? Det finns en bok som under tiden taoismen utvecklades, så finns det en bok som på något sätt där en person som heter Lao Tzu dokumenterade mycket av principerna som beskrev taoismen. Mm. Och den boken skrevs för typ 4000 år sedan eller sånt där. Eller 3000. Och den håller den idag? Absolut. Och det är det som typ satte grunden, en av de första texterna som satte grunden för taoismen. Och sen fanns det en annan typ av taoism innan det som var mer shamanisk. Men det var det som satte grunden. Den hette Tao Te Ching. Det är ingenting med det här, utan det är mest en intresse som jag alltid haft i sidan. Alltså, nej, det är sånt där. Allt man läser och allt han man som, gör. Han som skrev The Art of War. Shang Tsung. Precis. Hans största inspiration och där han lärde sig allt det han, alltså alla hans principer han tog in i allt det han gjorde kommer från Tao Te Ching. Aha, okej. Okay. Skicka den till mig. Du kan få den. Jag har flera sådana. Det är en bok. Det är en bok som är denna typ... Ah, okay, jag tänkte skicka det, för jag är inne i PDF. Exakt. Och du vet, så här, men grejen är, den här boken, den har kanske... Den uppdelades i någon så här typ citat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, upp till typ 50-någonting. Och det korta så här bitar. Så det är en bok som du har... Jag har läst den i typ 5 år. Ja, man har den hela tiden. Jag läser den om och om igen. Mm. Och varje gång man läser den så får man en helt annan inblick på vad de menar beroende på vart någonstans man är i livet. Sen finns det en annan bok som jag också har läst mycket som heter I Ching. Som är också så här en bas för taoismen och hela den grejen. Men det är en helt annan grej som tar timmar att beskriva och förklara. Men man måste komma in. Jag läser en bok som heter... två böcker. En som heter Sapiens och sen en som heter... The 5 AM Club av Robin Sharma. Robin Sharma har skrivit den här The Monk. The Leader with No Title och The Monk with No Ferrari och något sånt där. Han har massa bra böcker som så här, om man vill bli inspirerad av och du vet, så här, känna att man vill göra mer med sitt liv kan man läsa många av hans böcker. Men vi får börja droppa mer böcker framöver. 2019, om ni har boktips, give it to us. Exactly. Vi kommer att droppa lite boktips här. Men anyways, Acast 2019, we coming. 1-2-2 play, we coming med det där. Musik kommer släppas. Videos från Daniel kommer släppas. Ska vi kanske outa nästa gäst och se om någon har några frågor? Eller ska vi låta det vara? Nej, jag gjorde ju en mail. Men jag ska ge den sen. Nej, vi väntar. Vi gör det på våra Instagrams. All right. Och så kommer vi gå ut med vem som blir vår nästa gäst. Och sen att folk kan droppa frågor. För det kommer vara, tror jag, väldigt givande gäst. Och det kommer vara en legend in the game. Legend. All right. Så håll koll på våra Instagrams. För där kommer vi gå ut med mejlet till den här podcasten. Och vad ni kan... vem som kommer vara gästen. Och skicka in era frågor. All right. Tills dess, subscribe. Kom ihåg att vi ska komma med på Acast och följ vår YouTube-kanal och följ allt vi gör, för vi gör shit! Yep, och till alla de som firar jul, god jul! God jul! Om vi inte ses, gott nytt år! Hoppas
alla andra där ute har haft ett bra år och att ni får ett bättre 2019. Och vi hoppas att inte era ekonomin kollapsar, men vem vet. Det blir bara en ny utmaning. Happy Hanukkah och Kwanzaa och allt det där, all right? Yes. Let's get it. NBA. Sound.